1549 eller 1468. En tom medicinburk väger 132 gram. En fylld innehåller 100 tabletter och väger 207 gram. Så tom, 100. Vi säger 0 då. Så har vi 132 gram. 100 tabletter, tab, serier där, väger 207 gram. Marion påstår att en tablett väger 75 milligram. Är det sant? Så kan vi väl kanske omvandla den här till milligram. Så att vi kan konstatera sen. Ja, det har vi. Nej, det behövs inte. Vi kan göra så här. Att jag vill ta bort den tomma först. Så har jag 207. Subtraherar med 132. Så får jag 207, dividerar med 132, nej, dividerar med, subtraherar med 132. Så har jag 75 gram. Och den här kan jag, 75 gram kan jag omvandla den till milligram istället. Därför det var milligram vi pratade om. Så har vi 75, multiplicerar med 1000. Så har jag 75 000. Tusen milligram. Som jag har 100 tabletter dividerat med tabletter. Nej. Ah. Det är jag som slarvar lite. 75 000. Nu är det där med 100. Så får jag 750 milligram per tablett. Per tablett. Det är vårt A här nu då. Och sen skriver vi här svar. Vad sa vi? Nej. Det är inte 75. Det är 750. Det är 750. Ni kan skriva det är 750 milligram per tablett. Simon påstår att en burk som väger 180 gram innehåller 56 tabletter. Är det sant? Så vi tittar på B. Om vi har 180 gram. Vi ska ta bort burken. Förlösa burken. 132 gram. Så får vi 8 och sen har vi 7, 48 gram. Om vi kan omvandla den här 750, det är den som grejen här. 150 dividerat med 1000, därför det är milligram just nu, så har vi 0,75 gram. Så om vi kan dividera 48 gram med 0,75 gram, så får vi, hur många stycken är det? Så 48 dividerat med 0,75, så får vi 64 stycken. Så det är inte 56 som hon påstod, han påstod, Simon. Så svaret igen är nej. Det är 64 stycken, eller tabletter.